That's nice. Poor reverb alltså. Jag är... Jag kör något konstigt Slender nu. Det större typ asbra grafik ska det vara, så jag spelar in också. Ljud. Så nu, du hörs nu. Stod jag svåraste svårighetsgraden och jag gillar inte redan. Tips till alla som farmar rep på WoW, Timbermå, tar inte ens en timme och bli exalt med. Om ni har turkey buffen. Ni är pro. Vad är det? Ni är skilled farmers. Skilled. Wow, jag hörde typ en bil. Eller? Ingen. Eller en älg. Ah. Ah! Va? Va? What's going on? Okej, okay, du. Jag kör noob nu. Jag har ingen aning vad som händer. Alltså jag gick utanför typ banan. Jag skulle typ kunna filma när jag farmar sånt här. Men gör det! Make yours money. Ja. Men gör det. Filma lite. Kanske inte när du farm. Det är kanske när du gör något intressant. But everybody loves them guys. Det här var inte lika coolt som de andra spel. Grafiken här man vet. Var inte du som snackade om alla Slender de skulle göra i UB-grafik? Jo. Det är typ det här fast, eller de ska göra en mycket bättre. Det här är bara något lite olika studios jag fattar inte. Det här är också bättre grafik. Nobody understands what the result. Yeah. Yeah. Ligger för fan en page där. En karta. Stäng av flash. Light. Stäng det av spel. Ska vi se. 4000. Hittar jag sådär. Instant TP tillbaks. Hade ju hemskt prov idag. Jaså? På vadå? Ekonomi. Du älskar ekonomi, du går ju fan ekonomi. Budgetering, ah, oh. Okej, okay, dit får man inte gå! Och då finns det en invisible gräns. Ja, går man dit så... Okej. Okay. Aha, bad game is... Nej. När jag kör Paranormal så kom det typ ashögt ljud och typ en elektrisk grej som typ fuckar mitt brain. Men på noob så hände ingenting. I don't get what I am supposed to do. I don't get it. Det här är inget. Nej. Dude, somebody should... Så då. Nu kanske blir sånt där. Tog ju inte alls vad. Kan jag ta upp någonting? Vitt spel! Jag gillar de andra sländerna. I don't get this. Öppna dörren. Nej, skit i dem. Ja, men vänta, det kanske inte finns mer. För det här är inte, det är inte releasat sen. Det här kanske är demot. Det kanske liksom verkligen inte är någonting. Det är kanske stod demo när du laddade ner den. Det kanske inte gjorde, men jag vet att det är det för jag läste det. Det har inte releasat sen.
Är det här allt? Och ge det så. Okej, jag ska bugga spelet. Det finns säkert massa roliga bugs. Gebang! Få henne att synas i third person. Jag får hitta ett bugg och bli världskänd på internet. Hej! Nej, okej, okay, nej, jag tror jag ritade det. Här kan man gå. Fortfarande staket. Tjänar precis 300 G då. Ingenting, Oskar, det är ingenting. Skriver i min chatt. En... Ja, jag vet hur man stänger av flashlighten. Jag vet nu. Ja, och där ser jag en page typ. Här, nu ser jag något. Welcome to Green Park. Så nu blev jag exotet. Nej, nu. Why you are bad? För någon på internet kunde öppna dörr, fan! Jo, alltså det krävs en viss i. Men alltså, va? Han gick precis här där jag står och så bara... Ah! Jag öppnade den. Jag bara spammar alla knappar på mitt tangentbord. Hört att det är det nya sättet att vinna. Men vad gör man nu? Vilken... F gör någonting. Jag gillar att jag farmade för mycket. Mer än vad jag började. Där! Tab! Tab! Jag tror det är typ en halvtimme att bli sålt. Där jag fick 180 mage wheel. And I'm like, damn nigga. Okej, nu kan jag det igen. Nej. En låt, en svensk låt som de sjunger på engelska på den här radiokanalen. Jag öppnar dörren! Åh, jag hörde ett barn skrika. Nu börjar jag gilla det här spelet lite mer. Exalted. Exalted. Achievement. Alla barn gillar mig. Alla barn gillar dig. Wow, that's so creepy. Men inte lika creepy som det här spelet. Jaha. Var det bara två factions kvar så var jag exalted med alla som har ett regimet i Classic. Får du ett achievement för bara det då? Faktiskt inte. Fy. Eller? Nej, det får. Nej. Men nu har jag ju 12 av 20 exalted. Inventory is full. Inventory is full. Skojar du, jag kunde vara... This is kinda creepy. Nej, jag kommer få damp om det kommer en slender nu för sig, så... du, tyst. Man ser så jävla... smal. Nej, så stänger sig dörren när jag... Go back to nigger in town with your findings, och så är jag inte... Okej, jag orkar inte. Orkar inte. Orkar inte det här spelet. Men det är väl roligt? Jag vet inte ens om man kan stänga av det genom att skicka escape. Det kunde man innan. Det var så jävla skönt, va? Nej, det lär ombinda normalt. Ja, det hade varit så jävla drygt. Jag kan kasta med headsetet i alla fall. Det lär rubbish. Åh, där var en till där. This room isn't creepy at all. Tuna ner lightning. Det var inte fullt.
Wow. Hitta en graphical error. Let's explain more. Jag åkte genom gräs genom dörren. Genom väggen, men vad fan? Skithus. I'm out of here. Bitch, I'm out of here. You can go tell your mama that. Okay, man, kan ju berätta att på quest achievement är jag inte ens i närheten. Där ligger något konstigt. Nej, fan. Stubbe. Det kanske inte ens finns några slenders i betan nu. Varför? Slay, nigger. Nigger slayer. Okej, så ser man inte. Tänk om det kommer som ny ras. Black human. Extra sunburn. Typ Black Sorcerer-klassen är bara ny. Det är som Warlock, fast ja. Bara svarta spells. Nu? Alltså, man döper om Warlocks till Dark Mage och så är det bara svart. Alltså, det är fan otroligt. Nu när jag väl är exalter, då hittar jag typ 40 quest med dem. Så jag kunde bli exalter med fan en kvart. Det är Minecraft! Är det Minecraft? Ja, det här börjar bli tråkigt nu. Den här banan är typ hur stor som helst. Alltså den som har döpt sig till No Thomas. No Thomas. Det är pretty cool. Är det ett hus där borta? Jag kan inte hålla med dig på den. Blixt. Okej, jag hittar ett hus. Nej tack, jag vill inte göra det. Inringat. Now that I'm exalted, I want to do another thing to be exalted. Alltså vad, det är typ hela mansionbanan där inne, va? Är det flera slenderbanor igen? Ja, jag gick den vägen. Oh, this is so exciting. Locked! It's locked! Ja. Oh, här är en annan dörr. It's fucking... Så, när jag så åter, sälj mig dina grejer för... Fa! Ah, quest! Ett quest. The root of all evil. Nice! Vad heter det? Vad heter questet? The root of all evil. Ja. Jättebra, det är inte jättelångt. Jag tror de har döpt den efter min syra. Hon är the root of all evil. Jag får ett epic item av questet, alltså ett såhär i level... I level 50 typ. Det är ändå bra för vår epic. And you know it. Jag trodde man skulle få en grej så man kunde bli en fireball. Men nej. Alltså, det här spelet. I don't get it. Thousand Needles, inga quest. Gjorda. Tanaris 5. Va? Jag hade alla quest i Tanaris innan jävla katta klick kom. Fan, katta pajar ju allt. Det är alldeles synd om det. Den här banan är enorm och jag har inte hittat någonting. Skulle vi gå och spela skämmis? Ja. Ja, jag är på skit snart. Jag ger upp. Vi ger upp det här spelet. Om en sekund. Men... Det är ingen hemma hos mig. Jag har ingen mat. Överlevnad.
köpt kebabrulle. Oj, hitta något. Ett hus. Träkoja. Wow! You fell to death. Va? Stavas det så? Vänta, va? You F-E-L-T to death. Nej. Fell heter det väl för helvete? Det heter fell. Åh! Oh. Du kände till döds du. Va? Alltså det lade för fan... De kallar bara engelska de som gjort det här. Okej. Okay. Asbra spel.